Hours, en av de sista filmerna som Paul Walker hann spela in och göra klart. Den är regisserad av Erik Heiserer som i och med Hours då gör sin regidebut. Han har tidigare varit med och skrivit manus till filmer som då Final Destination 5 och Terror on Elm Street, remaken som kom nu 2010. Och om det är meriterande eller inte, det får man ju bedöma själv, avgöra själv då. Först vill jag bara säga att jag har alltid gillat Paul Walker. Jag har alltid tyckt att även om hans filmer har varit lite mer åt B-filmshållet, ganska förutsägbara med en ganska tråkig plott och sen så, ja, ganska enkla i sig, så tycker jag att hans skådespeleri och hans talang och karisma har kompenserat upp väldigt mycket. Det började när jag jobbade på Kreta och köpte Into the Blue. Med bland annat honom då och Jessica Alba, där är lite skattletarfilm, Indiana Jones Goes, National Treasure, lite sådär. Och sen så, också lite B-film såhär, men jag tyckte den var rolig och liksom, ja, det var kul, den var rolig. Sen så följde jag upp det med bland annat Running Scared och Eight Below, en film som är producerad av Disney som bygger på en sann historia. Så jag har alltid tyckt att han har varit bra. Och nu ska jag väl säga, liksom inte bara på grund av Fast and Furious, utan snarare trots Fast and Furious, för jag tycker att den franchisen är ganska tråkig. Det är väl faktiskt en av de tråkigaste rollerna som han har gjort, även om den har slagit jättemycket. Hours i alla fall, den handlar då om Paul Walker spelar en karaktär som heter Nolan. Han och hans fru, frun spelas av Genesis Rodriguez. Hon är höggravid, de åker in till sjukhuset för att förlösa eller föda deras första barn då, så att säga. Och det här är ingen plot spoiler, men under förlossningen så dör frun, för det var en svår förlossning, och så blir han ensam kvar med barnet. Det blir inte bättre av att orkanen Katrina sveper in över staden och ja, allting förstörs. Vägarna svämmas över, elen går och alla evakueras. Kvar står han med ett barn och han ska klara sig då från alla problem och alla faror då som detta medför. Precis som hans tidigare filmer så upplevde jag den här filmen som ganska enkel, den var ganska förutsägbar och den var ganska, jag ska inte säga att det var en B-film för det var det inte, men den var ganska enkel i sitt utförande, den var ganska så här klar mall av exakt hur det skulle gå, man förstod ganska snabbt, planteringarna som man planterade in här förstod man ganska snabbt skulle dyka upp senare i filmen då, så det var inte som något mästerverk sådär. Men jag gillade filmen, jag tycker att han är bra och jag tycker att liksom skådespeleriet, ja, det talade för sig själv, och personligen så tycker jag att det är roligare att ha den här typen av karaktären kvar. Jag kommer ihåg Paul Walker för den här typen av karaktären och karaktärerna i Eight Below och då Into the Blue, hellre då än en karaktären som man gör i Fast and Furious, Brian O'Connor. Så den här filmen får ett starkt, nej, det får den inte. Den får godkänt, strax över godkänt, så lite svagare godkänt då än ett vanligt godkänt då, så att säga. För jag tyckte ändå att den här var okej. Okay. Ja, och det var kul att han fick göra den här typen av roll innan han då gick bort.